Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra två looks i en video. Vi ska nämligen börja med att göra en väldigt väldigt snabb, enkel men effektfull sminkning till skola, jobbet, allt sånt där när man inte har så mycket tid. Sen ska vi göra om den looken till en riktig kvällslook. Och den här videon är faktiskt i samarbete med Marc Jacobs och vi ska prata om deras parfymer i Perfect-serien. Så jag kommer börja med att introducera dem på varje steg. Det här är inte nödvändigtvis egentligen en kväll och en dags doft, men alltså jag har älskat dem här så mycket. Så när Marc Jacobs hörde av sig till mig, då visste jag direkt att det var den här typen av content jag skulle vilja göra. Perfect är en blommig, snygg, sofistikerad men ändå fräsch doft. Blommorna tar inte över, vi har lite sötma i den. Och det är lite skillnad på då originalet som heter Perfect och Perfect Intense, som jag definitivt ska fokusera på i den här videon. Men vi ska också fokusera på att göra oss snygga till jobbet, skolan etc. och göra om den här looken till en nattlook. Så låt oss hoppa in i den här videon och vi börjar med dagslooken. Okej, jag har satt tillbaka håret och det är dags att köra dagslooken. Jag har redan gjort lite av min hudvårdsrutin, vi ska hoppa direkt in på sminket. Och jag vill ju givetvis då börja prata om Marc Jacobs Perfect. Det här är en otroligt trevlig doft som släpptes första gången 2020. Och jag har haft den egentligen sedan lansering. Och jag tycker att det är en otroligt, otroligt fin doft. Jag har pratat om den ganska mycket på både min Instagram och TikTok och sådär. Det är en blommig doft som inte är överdrivet blommig. Den är väldigt fräsch med noter som påsklilja, rabarber. Och den blir väldigt väldigt fräsch utan att vara för stickig i citrusen. Den är också väldigt mjuk. Alltså den är typ ljus och modern på många sätt, men den är väldigt väldigt mjuk i doften. Sedan har den ju andra saker i den som gör den lite lite sötare, som mandelmjölk. Mandelmjölk är ofta en sån här not som gör att saker blir mjukare, sötare utan att bli stickig igen. Så det är en väldigt väldigt trevlig doft. Jag tycker att det är en perfekt perfekt dagsdoft. Korken är också så himla fin. Alltså jag kan inte sluta. Det här är verkligen en sån här parfym som jag tror kommer passa majoriteten utav människor, för att den är så pass balanserad. Den är verkligen som sagt mjuk och balanserad och så härlig. Och på mig så blir den väldigt mycket, det är väldigt mycket rabarber, det är väldigt mycket, det är lite, den är lite träig på mig. Många dofter blir ganska träiga på mig, så återigen utan att bli för tung. Så jag älskar den här som en perfekt, perfekt vardagsdoft. Och jag har använt den så mycket. Det här är en ganska ny flaska för att jag vill att den ska se fin och fräsch ut i samarbetet. Men jag har alltså pratat om den här så mycket. Låt oss nu börja med dagslooken. Jag ska komma ihåg att säga det också, att den här är länkad i beskrivningen. Det finns direktlänkar till båda parfymerna och också lite information om parfymerna om du vill läsa ytterligare lite mer eller ha det sammanfattat nedanför. Och de finns på Lyko att köpa. Ni vet att jag älskar att köpa mina dofter hos Lyko. Så de finns där nere, det är bara att klicka på länkarna. Okej, nyckeln med en daglook, en snabb, jobbet etc. Det är väl att det ska gå ganska fort. Jag har redan tagit på mig min hudvård, glöm inte solskyddet. Och jag börjar med en färgad dagkräm. Det här är inte en foundation, utan det är mer en utjämnande kräm som ska liksom göra min hud bara lite lite mer put together. Jag vet att många till jobbet och sånt inte alltid känner att de vill ha, vet du, foundation eller du vet någonting sånt. Men en lättare BB cream är skitbra. Man kan också ta sin foundation som man kanske har till fest och så och blanda den med hälften av det i sin dagkräm. Alltså så att det blir som en lättare foundation. Väldigt väldigt bra sätt att liksom sheera ut sin bas. Sen går jag alltid över med en svamp. Har jag lite bråttom eller som sagt bara vill göra någonting, ser lite fräschare ut så, då kör jag gärna med händerna och sen går jag bara snabbt över med en borste eller en svamp. Och jag älskar som sagt att fokusera lite mer på basen när jag bara vill se fräsch eller pigg ut. Så det gör jag även idag. Sen tycker jag också om, jag tycker att bryn gör otroligt stor skillnad när det kommer till en dagslook. Jag tror att det beror lite mycket på vad man har för relation till saker, men jag gillar i alla fall det. Så jag tar mitt vanliga brynvax som jag alltid använder och trycker i brynen. Det jag dock tänker på när jag ska sminka mig lite snabbare, lite mjukare, är att allting behöver inte vara superavancerat eller super, vad ska man säga, intent.
alltså intens liksom. Ibland när jag gör dagsluckor så här, så försöker jag fokusera på att om jag ska bygga på sminket någonting, vi ska på en after work, vi ska iväg, alltså man känner bara att sminket blir slitet efter många timmar på jobbet och sen vill fortsätta se fräsch ut på kvällen, så tycker jag att det viktigaste är att man försöker att tänka på vilka produkter som är lätta att använda, liksom fixa till eller använda sen. Och då tycker jag att brynvax är enklast, för bryngelé och sånt kan lägga sig lite som en crusty hinna, så när man lägger på liksom lager nummer två, så blir det jättesvårt att få det snyggt liksom. Vax tycker jag är väldigt tacksam på det sättet. Jag drar också ner kanterna lite grann, de behöver inte vara så extreme. Okej, jag lägger nästan alltid mest fokus på min bas, och de två stegen som jag personligen tycker bäst om att lägga fokus på, det är någon typ av solpuder för att få lite, inte se så platt ut liksom, och lite täckning. Det behöver inte vara så mycket, det är bara det att jag upplever att jag i alla fall är väldigt röd i huden och så morgontid liksom. Och jag kan bli väldigt röd typ när jag stressar lite eller du vet, åker till jobbet och sådär. Så jag tycker solpuder för att ge lite definition. Och en bas. Med det sagt, jag använder, som ni kanske ser, en ganska mjuk bronzer. Ingenting crazy. Ett, för att jag vill kunna bygga upp den fint senare. Och två, jag vill inte att det ska se superfixat ut på när jag liksom har bråttom. Vill jag se superfixat ut, vill jag ha god tid och kunna göra alla steg och en rolig ögonskugga och så. Och det hinner jag liksom inte på en morgon, eller när jag ska iväg bara snabbt på ett möte eller sådär. Så bronzer och bas är viktigast för mig. Jag är också torr, jag gillar att använda mycket krämprodukter. Krämprodukter är också väldigt enkelt att bygga på senare. Om man ska fixa till sminket, att man till exempel vet att okej, nu ska vi ut och leka, vi ska lalalala, då finns det ju två mynt av, eller två sidor av myntet. Ett, du kan använda mycket produkter med puder så att det sitter ordentligt. Eller så kan du använda krämprodukter som är lättare att fixa till. Puder är väldigt sällan, alltså det är inte så enkelt att lägga lager på lager om några timmar när det har börjat luckras upp och så. Så det är egentligen bara personlig preferens. Sedan går jag direkt in med ett litet rouge, och jag använder ett väldigt som ni ser neutralt färgat rouge. Ingenting crazy, men jag vill ha lite liv i mina kinder, och det gör jag också bara med svampen. Jag tycker också att produkter som är lätta att använda med fingrarna, det är ju krämprodukter, och det går ju mycket fortare. Sen är jag en svampperson. And that's what I'm gonna do. Jag kan säga det nu också när parfymen har suttit på lite grann. Den här växer till, för mig, som jag sa tidigare, till någonting lite träigt. Men de första timmarna så är den väldigt, det är som sagt mycket mandelmjölken där, det är mycket rabarber. Den är väldigt fräsch, och jag tycker inte att det är en superblommig doft. Det är en blommig doft, men den är inte super blommig. Jag använder som sagt inte så mycket puder, och jag använder inte heller någon highlighter nu. Det bygger jag på kvällen om jag vill det. Speciellt när jag har använt krämprodukter så här, så tycker jag att min hud ser fräsch och pigg ut utan någon highlighter. Och ofta, i alla fall tidigare på mina arbetsplatser, så har det varit ganska hårt ljus, och då kan highlighter bli ganska hårt. Jag sätter inte så mycket puder, men jag kör alltid med en setting spray. Sedan då, jag kör mycket sällan ögonskuggsbas när jag har bråttom eller vill att saker ska gå fint. Men någon typ av bas på mina ögonlock har jag alltid, inga undantag. Och nu la jag bara lite av BB-creamen för att jag vet att den här sitter väldigt fint på mig. Sen tar jag en jätte ljusbrun på en stor fluffig pensel och fluffar den bara. Om ni tittar rakt fram i ert öga, oavsett vilken ögonform ni är, så tar liksom, det här är det rörliga locket, och det rörliga locket tar liksom slut någonstans här liksom. I den socketen så lägger jag bara lite av den här otroligt ljust bruna. Jag hade också, hade jag använt en puderbronzer på mitt öga, då hade jag gjort det här steget även då. Alltså då hade jag gjort, tagit den bronsen med samma pensel då, för att jag hade använt en pensel till en puderbronzer och gjort här. Det här behöver inte vara så noga, för den är så pass ljus. Jag gillar att använda den med lite varmare ton, som typ en bronzer eller så, bara för att det ska bli lite värme och någonting som händer på locket. Vill man också fästa till det, så lägg ett lite av ett skimmer mitt på locket. Men jag tycker att det behövs liksom absolut inte till vardags. Mitt mål är som sagt att se piggare, lite fräschare ut, och att det ska gå snabbt. Den här rutinen som jag gör nu när jag inte sitter och pratar med er, den tar bara 5 minuter typ.
Och det är precis lagom tycker jag. En sak som jag dock gärna tar tiden till är att använda en fransböjare. Jag böjer mina fransar för att få lite mer som händer när jag har mascara på mig. Det beror på jättemycket vad ni är för fransar och vad ni vill ha. Men jag tycker att mascara gör 100% en stor skillnad för att se pigg ut. Så jag kör helt enkelt en fransböjare och böjer bara upp mina fransar väldigt lätt. Men var lite försiktig, låt det ta tid så att du inte sliter av fransarna. Då kommer du garanterat sen till jobbet. Ett superviktigt tips också, jag tror att ni redan ser att det blir ganska stor skillnad trots att mina fransar är så himla ljusa. Men någonting som är jätteviktigt också är, böj aldrig fransarna förrän, alltså alltid innan du gör mascara, aldrig efter. Annars kommer du att bryta av dina fransar. Jag gillar att ha en ganska mjuk mascara ändå dagtid. Speciellt om jag vet att jag ska bygga upp mascaran senare. För om jag använder en mascara som är lite för high duty, då blir det svårt att fortsätta bättra på den innan man typ ska iväg eller så. Men mascara gör, kolla vilken skillnad på mina ögon. Och det här är så lite mascara. Det gör otrolig skillnad. Wow. Men jag kör alltid något på läpparna. Ah. Idag valde jag en läppolja med lite färg. För det första så tycker jag att det är väldigt bekvämt. Jag hade ändå alltid haft typ ett läppbalsam eller så annars. Och det här är minst lika återfuktande. Och så blir det bara lite färg. Och så får jag liksom ihop allting. Vill ni så kör ni ett extra setting spray lager nu när allt är färdigt. Så det här är alltså min perfekta gå till skolan jobbet look. Det går så fort, 5 minuter, man är så himla fräsch. Det går så himla liksom, ja men alla de sakerna som är man vill när man ska kanske gå till jobbet eller skolan eller sådär. Och som sagt, jag kan verkligen rekommendera Perfect för det. Det är en mjuk, harmonisk doft, den är super varm och härlig som sagt, med rabarber, påsklilja, mandelmjölk. Lite kashmir är det också i botten om jag inte pratar om det. Och lite trä och så, den är så ljuvlig. Och alltså den sitter hela dagen utan problem. Så sprutar ni på den här på morgonen innan ni åker till jobbet. 8 timmar senare, inga konstigheter. It will still smell really good. Okej, låtsas som att det har gått 8 timmar, du har jobbat, du har svettats, du har varit iväg, du har gjort saker. Och nu så ska du på AV. För det första så har jag byggt om till den lilla svarta. Givetvis kan man köra precis samma kläder, men ni fattar idén. Jag har också spiceat upp det med ett par örhängen. Många har kanske också smycken till vardags, men jag är inte en typ som har det. Så för mig blir smycken lika med uppklätt. Sedan då så sätter jag tillbaka mitt lilla hår. Och sen ska vi transforma den här lilla sminkningen till någonting som jag hade varit jättebekväm med att ha på mig om jag skulle till exempel ut och käka, åka iväg, åka på födelsedagskalas. Ni fattar. Och den viktigaste delen tycker jag bryr mig väldigt, väldigt mycket om parfym dag och natttid. Jag är två helt olika människor dag och natttid. Och idag ska vi alltså köra då, eller den här eftermiddagen, kvällen, ska vi då alltså köra på Marc Jacobs Perfect Intense. De här två parfymerna är väldigt lika, men de är också otroligt olika. Den här doften är, precis som syran, en blommig doft som är väldigt mjuk och harmonisk, som jag tror kommer passa väldigt mycket. Men den här ökar lite från Perfect Original. Den är alltså djupare, varmare, sexigare. Den har mer noter av saker som jasmin. Det är också rostade mandlar snarare än den här mandelmjölken som vi pratade om tidigare. På mig blir den också, och det har jag märkt på flera dofter genom åren, att sesam är någonting som min hud plockar upp väldigt fint. Den har en basnot med sesamolja. Och det är en otroligt, otroligt sexig del av en parfym tycker jag. Den här är då alltså mycket djupare, sexigare, men fortfarande behåller den här fräschheten. Och den här har ännu galnare hållbarhet än lilla syrran. Båda är lätt en dag, det är inga konstigheter. Det finns få parfymer som håller på mig lika bra som de här gör. Men intensen, ho! Du behöver ett, inte alls mycket, den är väldigt, väldigt koncentrerad. Och två, alltså den doftar länge, alltså den luktar så gott. Och ja, det är en stor skillnad på dem, men det är verkligen för mig en kvällsdoft den här. Och den är så magnifik. Det första jag brukar göra när jag sminkar om mig från dag till kväll är att syna sminket lite. Nu har jag ju liksom precis applicerat det här sminket för att jag sitter och filmar. Men vanligtvis då, någonting som jag brukar tänka på alltid är, jag bländar ut under ögonen,
jag tar bort saker som kanske har fallit ner, någon mascara. Sitter brynen på plats, alltså sitter allting där jag sist lämnade det. Alltså om jag borstar här nu, sitter, alltså ser brynen ut som de ska, ser basen bra ut. Behöver jag gå in med svampen runt bronsen och så, innan jag lägger till någonting. Sen så är det då några element som jag gillar att, vad ska man säga, öka. Och det är solpudret, highlighter, ögon och läpp. Och hur mycket är för mycket, hur mycket är för lite, ni fattar. Oftast så gör man ju det här då ganska snabbt, eller alltså ganska, kanske ganska snabbt efter man har avslutat något och sådär. Så jag tar lite ny krämbronser, inte för mycket, men jag liksom förstärker den lite lite grann. Och eftersom jag också då använder mycket krämprodukter, så tenderar mina produkter också att fejda på ett väldigt fint sätt. Men det är så enkelt att bygga upp uppe på. Så jag lägger på lite mer egentligen av allting. Jag tror också att jag slänger på lite mer rouge bara för att jag vill att det ska vara lite mer. Men inte överdrivet mycket mer, för jag ska ha en ganska stark läpp, vilket jag tycker är det enklaste sättet att bättra på sin makeup. När basen ser ut som du vill ha den igen, du har bättrat på allting, så börjar jag då med nya steg. För det första så tar jag lite highlighter, det har inte jag haft på dagen. Och jag tycker också att det är... det blir en väldigt stor skillnad på hela basen att ge lite mer skimmer än vad man hade innan. Och det blir precis som jag pratade om innan med doften från Marc Jacobs. Det blir lite sexigare, lite mer uppklätt, lite mer så. Så jag bygger på skimret lite grann på mitt ansikte. Sen är jag en sån här person, jag vet att inte alla älskar eyeliner och så, men jag gör ju det. Så istället för att lägga mer ögonskugga, så lägger jag lite av highlighten som jag har på ansiktet, inte för mycket, på mitt lock först. Man får också vara lite lite försiktig, eftersom man nu då har mascara. Man kan ju också då såklart välja att ta bort mascaran, men jag tycker att det är mer jobb än att bara vara försiktig. Ett, du vill inte smeta ut den, och två, du vill inte hålla på extra mycket jobb liksom. Det tar ganska lång tid då att ta bort mascaran utan att, vad heter det, smeta ut den. Sen går jag bara med highlighterpenseln, jag tar inte ens en egen pensel. Se till att den är utbländad någonstans. Ja, eller tekniskt sett så är det ju samma pensel, för det är samma produkt, men ni fattar. Den här är ju lite stor på ögonen. But it doesn't have to be more than that. Och som sagt, de här ögonen hade man ju kunnat ha dagtid också. Men jag lägger en eyeliner. Det kan man också ha dagtid såklart. Det handlar mycket om vad man är. Men jag tycker, eyeliner kvällstid. Och det är lite svårt att göra när man pratar då. Så jag bara lägger på lite eyeliner här nu. Och jag gör inte en så, lite svårt att göra när man pratar, säger Margareta. Och så pratar de medan som gör det. Jag fokuserar på linen längst ögonen. Återigen, peta inte för mycket på era stackars mascarafransar. Och jag tänker inte heller ha några lösögonfransar. Det tror jag att majoriteten av oss inte har tid med. Sen så gör jag bara en baby vinge. Det gör en otrolig skillnad tycker jag på hela sminkningen, om du har en eyeliner eller inte. Som sagt, jag planerar inte att ha några fransar, ingenting sånt. Men jag tar mascaran igen. Böjer dem inte den här gången då. Om ni vill absolut böja dem, då hade jag tagit bort mascaran och börjat om. Och det går ju att ta bort bara till exempel ögonområdet, smink och så. Men då är vi tillbaka på att jag tror att det kommer gå väl, eller ta mycket mycket längre tid. Bara lite lite mer mascara, inget crazy. Sen så kommer jag också lägga lite på underfransarna, för det tycker jag gör så stor skillnad. Det öppnar upp ögat väldigt mycket och man ser mycket mycket piggare ut, vilket är nice när man kanske har jobbat en hel dag och är trött. Sen är det ju då det här med läppen. Vill man så kanske man tycker att en eyeliner och så är tillräckligt mycket stor skillnad, liksom att det inte behövs mer. Men är det någonting som jag tycker gör stor skillnad, så är det ett mer pigmenterat läppstift. Det betyder inte att du måste ha en så mörk läpp som jag är, men jag är här nu, det är höst nu, du vet, jag vill bara, it's amazing. Och då gillar jag en lite mörkare läpp. Man kan ha en mörkare, man kan ha en ljusare, du kan ha bara, men en färg på läpparna gör otroligt stor skillnad och ser ut som att du verkligen har försökt, när du kanske bara har gjort det jättesnabbt på jobbtoan liksom. Och boom, jag är en helt ny person. Alltså på 5 minuter så kan du göra en så snygg kvällslook. Jag fattar att eyeliner kanske inte går på 5 minuter för alla, men det handlar jättemycket om vad du övar på, vad du blir bekväm med. För mig går eyeliner så fort. Jag tycker att den
färgad läpp, oavsett om den är så här mörk eller inte, gör otroligt stor skillnad. Så vad föredrar ni då? Jag vill höra både sminkmässigt och parfymmässigt. Är ni en perfect kind of girl, alltså en perfekt enkel liten sminkning? Eller är ni en perfect intense, alltså en perfekt enkel sminkning med lite mer shush? Jag vill jättegärna se vad ni tycker där nere. Men jag kan alltså verkligen, verkligen rekommendera de här parfymerna från Marc Jacobs. Inte bara det att de håller otroligt bra, det är väldigt, väldigt välbalanserade, harmoniska dofter som jag tror att ni kommer tycka jättemycket om. De är också otroligt lång hållbarhet på dem, de är snygga och de finns i flera olika storlekar om ni inte vill ha en riktigt så här stor doft. Så att jag hoppas att ni kikar på dem. All information om de här parfymerna finns ju såklart nere i beskrivningen. Och som sagt, vad tycker ni om looken? Alltså I love it, jag borde ha en strong lip often. Alltså jag älskar det egentligen. Så himla kul, tack så jättemycket Marc Jacobs för det här fantastiska samarbetet. Och som sagt, de finns på Lyko, de är länkade nedanför. Så missa dem inte, alltså de är fenomenala.